Nu börjar det. Varmt välkomna hit till Sveriges Televisions julfirande. Den Lotta och jag ska hålla er sällskap mellan alla program här under eftermiddagen och kvällen. Vad är det där för jävla stolpskott? Var är Arne Weise? Arne Weise ska ju vara där. Det blir väl ingen jul om inte Arne Weise sitter där och är snäll i sin fåtölj. Det går på TV3 i år. TV3. Hejsan, hejsan. Och välkomna till mig. Nu så ska vi tända ett ljus. Det här trodde jag aldrig. Vadå? Vissa, de gör vad som helst för pengar. Den svikar hunden. Okej, jag ska inte gå in på detaljer, men jag tycker att det är synd att allt handlar om pengar. Vad har alla rakryggade och hedliga människor tagit vägen? De har väl blivit överköpta av TV3?